Ja, det känns otroligt bra. Jag fick inte vara i samma omklass som jag var nu, så det var väl enda skillnaden, men det känns bra att vara på hemmaplan så att säga. Mm. Vad tänkte du när du såg att Sverige och Kina skulle spela så? Nej, det var bara glädje. Det var lite ovanligt. Vi brukar ju som sagt spela antingen i Stockholm, Göteborg och ibland Malmö. Så jag tycker det är otroligt skojigt att de lägger en match när det är en träningsmatch. Och förhoppningsvis ser hälsobarna fram emot också och fyller läktarna. Hur har det påverkat dig, situationen, när Olof Mellberg har slutat? Och nu plötsligt så kan du koppla av lite grann. Jag kan aldrig koppla av, det är alltid tuff konkurrens. Nej, men jag känner att jag har goda möjligheter att få spela ett stort ansvar. Jag har spelat mycket under Erik, framförallt nu i slutet på EM också. Och jag ser fram emot landslaget, och det gjorde jag innan också, men jag ser alltid fram emot att komma hit och spela för Sverige. Så det blir spännande, och jag ser fram emot kvalet. Hur har den här tiden varit hemma i Helsingborg? Vad har du hunnit med? Jag har bett en kort visit, kom hem igår och träffade lite familj och vänner och så. Idag samlas vi, så vi har några dagar innan vi åker till Malmö, så det ska bli skoj att träffa några folk i stan. Du, säg något kort om, alltså ditt namn har ju nämnts under väldigt lång tid. Det har varit osäkert om du ska vara kvar igen, va? Ja, det har varit lite turbulent de senaste månaderna. Först var det lite snack om Ryssland och sen var det Lazio. Men presidenten och tränaren kände att de behövde mig, och att jag har ett stort ansvar i Genoa. Så det känns positivt på så sätt att man känner att de ställer ett stort ansvar på mig i Genoa. Så jag har bara varit där ett år, så fram emot den här säsongen också.